Nu ska jag berätta lite ur Prostens barnbarn av Eva Bexell. Den läste jag mycket när jag var barn. Tidigt en morgon står de där i tamburen, Karl, Anton och pappa Sture. Karl håller pappa i handen. Karl är 7 år och hans bror Anton 5. Men Anton håller ingen i handen, nej. Han står för sig själv, mitt på golvet med hunden Nicodemus under armen. Och precis som vanligt har hans glasögon halkat ner och sitter på yttersta nästippen. God dag, mina små kära vänner, utropar deras mormor och slår ihop händerna. Var har ni tvn? Säger Anton. Men Anton då? Säger Antons pappa. Du måste hälsa på mormor först. Jag vill se tv först. Och när han väl bara har fått se tvn så hälsar han både på sin mormor och sin morfar. Det kommer inte att överraska precis, nej. Redan i våras var det bestämt att det skulle komma. Det ska då gå, med Guds hjälp, hade Karls och Antons mormor sagt den gången. Då deras mamma ringt och frågat om inte pojkarna kunde få vara där några veckor i augusti. Men då hade prosten, som hela tiden stått bredvid och lyssnat, blivit orolig och genast frågat: Elsa, vad är det som går med Guds hjälp? Ja, nu kan man ju tycka att det var en ovanligt dum fråga för att komma från en prost. För det var nämligen just vad Karls och Antons morfar var. Och det tyckte nog också prostinnan. För hon hade inte brytt sig om att svara honom. Men man får försöka att förstå den gamle prosten också. Han kände sina barnbarn vid det här laget och visste precis hur jobbigt det kunde vara att ha ett barn på besök. Och därför kunde han livligt föreställa sig hur det skulle bli med två. Kort sagt, han bävade. Ja, det lägger oss i en för tidig grav, Elsa, om du tar hit bägge två på en gång, hade han klagat när prostinan lagt på lun. Men då hade prostinan bara sagt: Var lugn du, vi ska nog klara det, Gärda och jag. Prosten är emeritus och det betyder att han är pensionerad och går hemma hela dagarna och är småbesvärlig. Prostinan däremot är en liten rör människa, glad och förnöjd, och så har hon väldigt god hand med prosten. Och det är det bästa av allt, för prosten kan vara ganska så knepig att tas med, men prostinnan, hon lirkar med honom och tänk. På det sättet lyckas hon nästan alltid ordna upp saker och ting. Prostparet bor i Borgholm i en stor grönmålad trävilla. Det är ett underbart hus på sommaren med sin lummiga trädgård, men på vintern är det inte lika roligt, för det är ett kallt och dragigt hus. Det finns visserligen oljeeldning, men prosten, som milt uttryckte en sparsam man, går jämt och skruvar ner värmen för att det inte ska gå åt så mycket olja. Och därför är det aldrig någon riktig värme i huset. När prostinnan märker att han har varit där och skruvat så går hon genast dit och skruvar upp. Men strax är prosten där igen och skruvar ner, och på det sättet håller de på hela vintern och springer om varann. Och det kanske i sig inte är så dumt, för på så sätt så lyckas det ju ändå hålla värmen. Men på sommaren behöver det inte hålla på sig där. Och det är nog tur det. För det skulle det bara inte hinna, inte nu sen Karl och Anton kommit. Så fort Karls och Antons pappa fått i sig lite frukost så måste han fara hem igen. Och det är bara Anton som är med och vinkar av honom vid grinden när han far. Karl har redan stuckit iväg till Staffan som hans bästa kompis när han är här. Anton vinkar med bägge händerna och inte dugg ledsen när bilen far iväg. Du ska se, Gustav. Det här kommer säkert att gå bra, säger prostinnan när de är på väg in igen. Men ack, så fel hon tar. För redan samma dag så vevar Anton av en bra bit av ena pekfingret på konservöppnaren i köket. Plötsligt hörs ett illtjut. Prostinnan och Gärda rusar bägge för att se vad som har hänt. Och det är ingen rolig syn de får se. Där står Anton på en pall och gallskriker med sitt blödande finger. Prostinnan sliter åt sig en ren handduk och virar den så gott det går om Antons hand. Och under tiden har Gärda rusat efter prosten. Ja, det är ju det jag har sagt hela tiden,
säger prosten. Det här kommer inte att gå. Men då ilsknar prostinnan till. Stå inte där och prata smörja, Gustav. Det har vi inte tid med nu. Utan se till att vi får fram bilen. Och det är illa kvickt. Hon låter mycket bärsk. Fast egentligen är hon gråtfärdig. Prosten vänder utan ett ord och störtar iväg i sina filttofflor för att ta fram bilen. Efter honom kommer prostinnan med Anton som fortfarande skriker i himlens sky. I tamburen nappar hon åt sig prostens snörskor. Hon tänker minsann inte åka bil med prosten med utslitna tofflor på fötterna. Nej, det är alldeles tillräckligt riskabelt ändå. Se dig för nu, Gustav lille, säger prostinnan när de kör ut genom grindhålet. Men det hör inte prosten att hon säger, för Anton han skriker så förskräckligt där han sitter i baksätet. Gustav, du svänger alldeles för tidigt i gathörnen, klagar prostinnan när det kommit en bit. Det har du alltid gjort. Skulle det komma en människa samtidigt på trottoaren skulle hon aldrig klara sig. Prosten låtsas som han inte hör nu heller, men det gör han. Vartenda ord hör han, för Anton har slutat att skrika. Prostinnan matar Anton nämligen oupphörligt med geléhallon och då är det svårt att skrika samtidigt. Äntligen, utropar prostinnan när de är framme. Och just som de ska springa in på lasarettet vevar prosten ner rutan och skriker: dra ut hans lösa tand med nu när vi ändå är här. Tänk, hur kunde han säga något så dumt? Som om Anton inte hade det nog just nu med fingret. Anton får komma in till doktorn med samma och så fort han tittar på Antons finger så säger prostinnan: det växer väl fast, doktorn? Visst växer det fast, säger doktorn. Ja, de har så gott lekkött sådär små herrar, så det är ingen fara. Och då skiner prostinnan upp. Men när hon en stund senare sitter i korridoren kan hon inte låta bli att gråta en skvätt. Oh, hon är så ledsen att detta skulle behöva hända Anton. Men strax snyftar hon till och snyter sig. För hon vill inte att prosten ska se att hon har gråtit. När Anton kommer tillbaka har han ett stort stiligt bandage om handen. Jaha, det här gick ju bra, säger doktorn. Han skötte sig som en hel kar. Och 7 dagar tar vi stygnen. På hemvägen skriker inte Anton. Han bara snyftar lite. Och drar efter andan på det där hackiga sättet som man gör när man har gråtit mycket och aldrig slut. Det gjorde ont, piper han plötsligt. Det gjorde ont och jag skrek. Men doktorn sa att jag var duktig ändå. Då sa jag att jag var vid sjukhus och så. Jag har gjort mig illa förr, sa jag till doktorn. Drog han inte ut din lösa tand, säger prosten. Nej, säger Anton och kniper upp munnen. Ja, du har varit så duktig, lilla Anton. Om du då bara lovar mormor att du blir glad igen så ska du få precis vad du vill. Anton slutar snora, ser på sin mormor och säger: då vill jag ha en julgran. En julgran, säger prostinnan. En julgran mitt i sommaren. Ja, säger Anton. En sån där gran som drar uppe på vinden. Och då kommer prostinnan ihåg att hon faktiskt har en gran på vinden. En liten ryslig sak av plast som hon råkat vinna på en basar. Den skänker jag dig med varm hand, säger prostinnan. Bara du blir glad. Anton blir verkligen glad för granen. Och som den händige lille gosse han är så gör han genast om den till en hopfällbar gran. Fast det är klart. När Anton fått hålla på med det ett tag och fälla grenarna ut och in, då är ju inte granen riktigt vad den hade varit. När det är dags för prostens eftermiddagslur frågar prostinnan Anton lite försiktigt om inte han också ska vila sig en stund. Men Anton vill inte vila sig. Inte förrän han blivit lovad godis går han med på att lägga sig en stund. När prostinnan 5 minuter senare tittar in hos Anton så sover han med granen i famnen. Efter någon timme vaknar Anton. Då får han se prostinnan klädd i hatt och mörkblå gabardindräkt vid foten av sängen.
Vakna Anton lille. Vakna. Så får du följa med och se när eftermiddagsbåten kommer, säger hon. Anton ligger tyst en stund. Sen säger han, var är granen? Den är här, säger prostinnan. Men vi måste skynda oss nu. Jäkta mig inte, säger Anton. Nej då, jag ska inte jäkta dig. Men vi har faktiskt lite bråttom. I tamburen väntar prosten iklädd sin bästa sommarhatt. Han går otåligt fram och tillbaka. Karl sitter på galoschhyllan och läser Fantomen. Till slut kommer i alla fall prostinnan och Anton. Ska du verkligen ha den där med dig? Säger prosten och pekar med käppen på granen. Jag tänker för att jag ska det, säger Anton argt. Bråka inte med honom nu, säger prostinnan. Han är ju inte riktigt vaken än. Jag är skadad! Jag är skadad! Säger Anton och viftar med bandagehanden när han i mörkret plötsligt upptäcker Karl. Jag vet, säger Karl. Men vad är det för en gammal ruska du har under armen? Det är visst inte någon gammal ruska, säger Anton förnärmat. På förmiddagen var det en liten julgran, säger prostinnan försiktigt och sneglar på Anton. Men nu vet jag inte vad man ska säga att det är. Anton säger ingenting, utan går iväg med sin gran. De går i gårdsmarsch. Prosten går i täten och hälsar på alla, älskvärt på alla han möter. Efter kommer prostinnan med Anton i handen. Det vill säga hon håller honom i armen. För den onda handen går ju inte att hålla i. Och i den andra har han ju granen. Kulorna svänger hela tiden av och an. I granen där Anton småspringer bredvid sin mormor. Sen kommer Karl som går för sig själv och sparkar grus. De kommer just som båten ska lägga till. Det är många bilar ombord. 11 stycken. De flesta har campingutrustning på taket. Tack gode Gud för att man inte bor i tält och får tvestjärtar i öronen, säger prosten. Tvestjärtar kryper inte in i öronen, säger Karl. När jag var barn och kröp de då in i öronen, säger prosten. Nej, för det är fel, säger Karl. Det är bara som folk tror, för det har pappa sagt. Jag tror i alla fall att de kryper in i öronen, så det är så, säger prosten. Men Gustav, säger prostinnan, Karl har nog rätt. Om man nu har fått lära sig att de inte kryper in i öronen. Nu går vi hem, för nu kan vi där, säger prosten. Han är sur för att prostinnan inte höll med honom. Jag vill titta på båten när den går också, skriker Anton. Det går inte, säger prosten, för den går om över 1,5 timme. Nu går vi hem och äter middag. Gärda väntar med maten. Middagen står färdig när de kommer hem. De får spenatsoppa med förlorade ägg och pannkakor med krossade jordgubbar. När de kommer in i matsalen sitter Anton redan vid bordet med servetten under hakan. Det märks att han tagit på sig den själv, för bara en tipp av den sticker upp under halslinningen. Resten har hamnat innanför tröjan. När prosten ser det lutar han sig över Anton och säger, är det för att inte spilla på servetten som min herre så ordentligt har stoppat den innanför tröjan? Kära någon då, säger prostinnan och börjar hala upp servetten igen. När alla äntligen står vid sina platser, utom Anton förstås, knäpper prosten händerna och läser med entonig stämma. I Jesu namn till bords. Amen, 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 kommer det då från Anton som taktfast slår med skeden mot tallriken. Det är hans sätt att tala om att nu vill han börja äta pannkakor och det på momangen. Inte något belevat sätt precis, men särskilt fin i kanten har ju Anton aldrig varit. När prosten sagt amen ser han på Anton en lång stund och han ser inte glad ut precis. Men Anton han är på ett strålande humör och efter middagen vill han prompt att prostinnan ska ta fram de andra julsakerna också för han har börjat tröttna på bara granen. Men då säger prostinnan, nej Anton lille det går inte. Folk kommer tro att vi är galna.
Jag tycker du istället ska ta och spela ett parti Fia med Karl och morfar. Och så gör de det. De sitter på glasverandan. Så bara sina små skojiga olikfärgade glasrutor. Karl flyttar Antons, Fia pluttar. För han kan inte själv. Men han kan slå själv. Och när det är hans tur kastar han tärningen så högt upp i luften han kan. Varje gång tärningen hamnar på golvet, och det gör den ganska ofta, ger han upp vilda tjuta och förtjusning. Men när Karl för säkert tionde gången i ordningen är nere på golvet och letar efter tärningen åt Anton och suckar prosten. Den där går ju inte att ha med. Men då blir Anton arg och stoppar sina pluttar i fickan. Men till hans stora förvåning och besvikelse händer ingenting. De andra fortsätter att spela utan honom. Låtsas bara som om han inte var med. Då börjar Anton gå lite som han vill med de andras pluttar. Och då händer det någonting. Karl blir tvärarg och är färdig att klippa till Anton. Men prosten lyckas hejda honom i sista stund. Sen börjar prosten och Karl gräla om var deras pluttar stod innan Anton började gå omkring med dem. Men efter en stund har de lugnat sig och spelet kan fortsätta. När Anton märker att de fortfarande inte bryr sig om honom sträcker han sig fram över bordet och kvickt som ögat sopar ner alla pluttarna på golvet. Men då brakar det loss på allvar. Nej, nu får det vara nog! Ryter prosten och slår näven i bordet med sån kraft att två pluttar som råkat bli kvar hoppar högt av förskräckelse innan de också hamnar på golvet. Och Karl hoppar naturligtvis på Anton som slår vilt omkring sig och skriker: Jag är skadad! Jag är skadad! Tänk på att jag är skadad! Men det bryr sig Karl inte om. Rätt som det får Anton en smäll så han trillar ur korgstolen. Då vrålar prosten: Elsa! Förut Anton innan han blir ihjälslagen! Sen suger han tag i Karl för att hålla de båda slagskämparna ifrån varandra. Anton skriker i himlens sky när prostinnan kommer rusande. Tänk att ni inte ska kunna spela ett enkelt familjespel utan att det ska behöva bli bråk, säger hon argt. Då ser prosten lite slokörad ut. Kom Anton, säger hon sen. Kom så ska vi gå och ringa till din mamma så hon får reda på det här eländiga som har hänt idag med ditt finger. Prata inte för länge bara, ropar prosten efter henne. Du ruinerar mig med dina samtal till rikssamtal till barnen, hör du det? Det hör inte prostinna, för hon är utledsen på prosten och hans småsnålhet. När Antons mamma får höra att Anton gjort sig illa lovar hon att skicka något riktigt fint till Anton för att muntra upp honom. Anton blir så förtjust när han får höra att han ska få paket på posten. Hela tiden medan prostinna klär av honom pratar han bara om paketet. När Anton sovit en god stund säger prostinnan till prosten och Karl: Nej, nu får vi allt lov att också gå och lägga oss. Och så går de och lägger sig. Och till slut sover alla utom prostinnan. Hon sitter i sin säng, lutat mot den höga sänggaveln och ber sin aftonbön. Men strax kryper hon också ner och somnar hon också.